Välkommen till den här klassen Vardagsyoga måndag. Temat är energi. Jag är Veve. Vi börjar. Så slå dig ner som det känns bekvämt för dig. Sluta ögonen. Och ditt fokus går till ditt andetag. Kanske till och med lägga en hand på magen för att känna andetaget har plats i kroppen. Och mantrat vi kommer jobba med är energi in, energi ut. Energi in som att du tar den energin du behöver för att vakna, för att fyllas på. Och energi ut som att du släpper taget om det som inte längre gagnar dig. Men också energi ut som det du vill ge ut. Så när du andas in, energi in. När du andas ut. Energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Energi ut. Nu kommer hakan till vänster axel. Jag speglar alltså dig om du tjuvkikar på skärmen. Och när du andas in så drar hakan som en halvmåne upp till höger axel. Andas ut, hakan går tillbaks. Andas in. Andas ut. Ditt andetag, ditt tempo, energi in när du andas in, energi ut när du andas ut. Och när du kommer tillbaka till vänster axel, titta rakt fram, vänster hand sträcker bort åt sidan. Vila höger öra, kanske inte helt ner men siktar mot höger axel. Så du förlänger, länger, länger. Och så är det som att du spelar fiol med hakan. Eller kanske som ett gräs i vinden, ett löv i vinden. Att du svajar lite, letar där du behöver skicka energin till din nacke, till dina axlar idag. Och så trycker du höger hand, huvudet går sakta upp åt andra sidan. Energi in när du andas in. Energi ut när du andas ut. Och hitta något ställe som känns sådär mums. Eller stanna kvar där och skicka energi. Antingen så fortsätt sträcka handen. Du kan också lägga den bak i ryggen. Kommer upp. Flätar händerna bakom huvudet när du andas in. Svanka. Lyft bröstet upp. Andas ut, kuta. Titta in mot naveln. Andas in. Svanka upp med bröstet. Andas ut på naveln. In. Ut. In. Ut. In, sträck händerna upp. Ut, alla fyra. Och vet du mer att det känns lite icing eller bara känner att det känns lite icing så kan du vika mattan dubbelt så här på längden. Eller så har du en filt under knäna. Tårna i eller fotryggarna i, det som känns stabilt och skönt för dig. Andas in, svanka fram. Andas ut, skjut ryggen mot naveln. Andas in, energi in. Andas ut, energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Ut. Åh.
lite sidan sidan. Kändes som att det behövdes för mig kanske, för det också rullade lite. Hitta neutral rygg. Plugga i tårna, alltså vik i tårna om de inte redan är vikta. Lyft upp rumpan. Advamukhasvanasana, ner och tittande hund. Trappa vänster häl ner, höger häl ner. Andas in på tårna. Andas ut, hälarna ner. Andas in på tårna. Andas ut, hälarna ner. När jag säger ner, du ser, de behöver inte nudda mattan. De kan stanna upp i luften. Det ska bara kännas som att du väcker baksida ben. En gång till. Andas in upp på tårna. Andas ut, sträck ut baksidan ben och vinklar rumpan upp mot taket. Sista gången upp. Lyft höger fot upp. Och kliv fram höger fot, kanske hela vägen direkt eller så små kliver du. Sträck upp händerna för ett högt utfall. Andas in, energi in, bredda bröstet. Andas ut, kuta över bröstet, energi ut. Andas in, energi in. Andas ut, energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Som vingar som breddar sig. Energi ut. Energi in. Behåll bredden av bröstet. Flytta fötterna. Öppna upp till en krigare två. Jag tycker om att lägga händerna på höften. Böja bakre benet. Rulla lite. Som att liksom smörja höften. Och känna in. Okej, okay, så då har vi det här krigare två idag. Sen landar jag. Energi ut. Grunda ner. Energi in. Så jag får energi och sträcker händerna, armarna brett. Energi in. Energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Händerna upp. Slå fötterna. Och sen kommer du ner. Så alla tårna, båda knäna pekar ut. Händerna på knäna. Och rulla lite från sida till sida. Så att du doppar ena axeln in, andra axeln in. Andas in, händerna upp. Tittar åt andra hållet på mattan. Kanske ner bakre knät. Kolla stå på räls. Och sen kommer du upp igen till ett högt utfall. Så den här gången är vänster ben fram. Andas in, energi in. Andas ut, energi ut. Energi in. Öppna vingarna. Energi ut. Stäng vingarna. Energi in. Energi ut. Energi in. Ut. In. Krigare två. Smörj. Även åt det här hållet först. Och sen landa fötterna och benen som du vill ha dem. Andas ut. Energi ut. Grunda ner. Andas in. Energi in. Starka armar. Energi in. Energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Energi ut. Energi in. Händerna upp. Hälarna in. Knäna ut. Så gå in i position igen. Andas in. Armarna fram. Andas ut. Dra in. Andas in. Händerna upp. Andas ut. Dra ner. Fram. Upp. In. Ut. In. Ut. Fram. Fram, upp, fram, upp, fram, upp, fortsätt, rumpan ner, in, ut, in, ut, in, ut, öka tempot, fem, fyra, tre, två, ett, stanna. Känner energin. Andas in, händerna upp. Andas ut, hadasana. Låt energin få virvla runt. Energi in. Energi ut. Energi in.
Energi ut. Du går ner mot händerna i tacksamhet till dig själv. För nästan upp mattan. Och så huvudet in mot platsen där din essens, din urkraft, din källa alltid vilar. Källan som aldrig tvivlar, aldrig tvekar, aldrig kompromissar. Alltid står stadigt, alltid redo att leda dig rätt. När du tar dig tid att lyssna och mod att följa. Tack så mycket.